Någon behövde hjälp och Johan var fjällräddningens sista hopp. Hans tankar stannade. Till och med hjärtat hoppade över ett slag. Ett barn också. För några sekunder kändes det som om han var tillbaka där nere. Skriken, skotten, blodet. Alla hade hört talas om honom och hans bedrifter. Men på grund av hans ovilja att umgås med människor hade få träffat honom. Han stannade upp, kände efter puls, men nej. Med tårar av sorg och panik rinnande över kinderna fortsatte han. Han hade ju nästan räddat henne. Hon fick inte dö för att han räknat fel. Vargland, en äventyrlig nagelbitare av Björn Olofsson, inläst av Lennart Jäkel.